Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur. För jag kan vara glad och sur. Och välkomna till min nya Let's Play. Det här är Super Mario World. Som jag tänker spela för er. För det har jag velat göra. Det är ett ganska enkelt Mario-spel. Som är jävligt roligt. Så låt oss bara sätta igång. Welcome! This is Dinosaur Land. In this strange land, we find that Princess Toadstool is missing again. Looks like Bowser is at it again! Ho ho ho! Let's go! Save the princess! Yoshi's house! Hello! Tofu! Hello! Sorry I'm not home! But I have come to rescue my friends who were captured by Bowser! Tofu! Bla bla bla! Och så avslutar man den här lilla saken genom att hoppa ut från sidan. Och vi kan välja att gå hit till Yoshi's Island 2 eller till Yoshi's Island 1. Det är starkt rekommenderat att börja med Yoshi's Island 1. Ja. Och den här... Jag kan inte prata. I det här avsnittet så ska jag bara köra en bana för jag vill se hur inspelningen och allt som blev. Så helt enkelt, håll in en knapp för att springa, en för att hoppa, en för att göra en spinjump. Och jag förklarar mer om spinjumpen senare. Yoshi coins finns det. Plockar man upp alla dem på en bana så får man ett extra liv. Jag kommer inte att plocka upp alla på varenda bana. För det skulle dröja för lång tid. Kan väl försöka på någon bana. Wow. Haha. Det är väldigt bra att jag har en ny kontroll. Alltså en riktig sån Xbox 360-kontroll för PC. Oops. Och de här, är man stor så kan man bryta dem genom att göra en spinjump. Är man liten så går inte det. Men om man kommer ner här så har man ett Yoshi coin här om man vill. Kan man bara plocka upp om man vill ha lite extra liv. Och så skjuts man ut här. Woo! Och det här, det är en midpoint som gör att dör du så kommer du tillbaka hit. Sen när du går in i banan igen. Look at him dance! To the Mario! Spin your arms from side to side to the Mario. Wow! Yoshi coin här. Woo! Och just det, man kunde inte slida in i dem. Och här kommer en Banzai-bil. Wow. En fler X. Och här förklarar en lite lätt. Point of advice. To pick up a shell, use the X or Y button. To throw a shell upwards, look up and let go of the button. Så man håller den, tittar, wow, tittar upp och släpper. Se för Banzai-bilen som är här. Och här får vi ett extra liv. Och det där var puckat. För här i hade det funnits en fire flower. Annars. Och jag ser, där fick jag ett extra liv på grund av att jag plockade upp alla Yoshi coins. Här har vi en clapping chuck. Och sup. Och det där är målet som vi har framför oss. Och lyckas man bryta målsnöret, om man säger så, så får man ett visst antal stjärnor. Och när man når upp till 100 så får man ett bonusspel där man kan vinna extra liv. Ja, fine, jag kör en bana till. För nästa som kommer är väldigt kort. För det är nämligen Yellow Switch Palace. Och här hoppar man på den här P-switchen. Oops. Så kommer det mynt överallt. Ah, får alla mynt. Här kan man få lite extra liv om man har tur. I alla fall ett. Men det tar slut efter ett tag så. Ja. In genom den här röret. Och här har vi switchen. Switch Palace. The power of the switch you have pushed will turn into brrrt. Your progress will also be saved. Oh, så ja, det här är ett sånt spel som bara sparar efter att man har klarat vissa banor. Till exempel Switch Palaces, Fortresses och Castles tror jag det. Continue and save. Och så går man ner tillbaks igen.
Och nu kommer vissa saker bli lättare i och med att de är där gula blocken är ifyllda nu. Men, ja, jag vet att det här typ bara blev 5 minuter långt. Men jag vill verkligen bara kolla så att inspelningen verkligen fungerade. Så, vi ses nästa gång. Tack för att ni tittar på det första väldigt korta avsnittet av Super Mario World. Nästa gång kör vi många fler banor än vad jag gjorde idag. Så det här är Gladysur som säger hej då. Bye.